Nästa. Funktionen g är definierad genom g av t är lika med t upphöjt till 2 plus 10t plus 5. Beräkna g av 0. Så i a där, vi har g av 0. Det betyder att vårt t är 0. Så har vi 0 upphöjt till 2, det är vårt t. Plus 10 multiplicerat med 0. Plus 5. Som vi ser, dessa två termer är 0. Så har vi bara 5 kvar. B. G av 5. Det betyder att vi har t är 5. Så 5 upphöjt till 2. Adderar 10 multiplicerat med 5. Adderar med 5. Så har vi 25. Adderar med 50. Plus 5. Då har vi 80. C. G av negativ 3. Det betyder att vårt t är negativ 3, så har vi negativ 3, som jag sa innan, sätter vi in i parentes hela tiden. Annars det blir fel. Okej? Plus 10 multiplicerar med negativ 5, negativ 3, plus 5. Så får vi 9, inte negativ 9, det blir 9. Så 3 med 30, är där med 5. Så har vi 14, alltså 9 plus 5 är 14, så 3 med 30. Så det måste vara negativ 16.